Vi kommer att prata om hur det skapas världsledande universitet för framtidens utmaningar. Och det vet vi alla att de är många och de är väldigt komplexa. Det här är ett event som vi organiserar tillsammans med Vinnova. Och jag ger ordet till Darja Isaksson som berättar hennes syn på varför vi är här. Ja, tack så mycket. Vi vet att vi är generationen med både utmaningen och möjligheten att ställa om till ett hållbart samhälle. Och vi vet att satsningar på forskning och innovation, det är det som är helt avgörande för att lyckas med det. Och då blir ju frågan, hur kan vi som ett land verkligen stå rustade att vara det landet med den typen av kunskap och den typen av miljöer som kan bidra i den omställningen? Och vi har ju ledtrådar där vi vet att många av de absolut mest framgångsrika forskningsmiljöerna i världen är också väldigt framgångsrika på samverkan. Det finns många spännande saker att lära från de som är bäst i världen på det här. Och jag ser att det är därför vi är här idag. Vi ska få inspireras av ledande personer ifrån omgivningen och också lyssna på svenska forskares perspektiv på det. Så ja, jag tänker inte bli så mycket mer mångordig. Jag ser väldigt mycket fram emot att lyssna. Men jag vill välkomna vår moderator Martin som kommer att introducera talarna. Tack. Martin. Tack så mycket. Jag heter Martin Wikström och jobbar med forskningsutbildningspolitik här på IVA och jag ska vara moderator ikväll. Och idag ska vi som sagt prata mycket om excellenta universitet och högskolor, innovativa lärosäten som också är väldigt attraktiva för företagssamarbeten och bidrar till att göra bättre, världen bättre, möta samhällsutmaningar och så vidare. Det finns många sätt att göra det här på. Men först ska jag ta några praktikaliteter. De gröna skyltarna som ni ser lite här var, gissar jag att ni kan förstå, är en ledtråd till vad nödutgångarna är någonstans. Det kan vara bra att veta. Alldeles utanför den här salen, på ingångsplanet här från salen, så finns toaletter också. Och man behöver sådana. Nåväl, de här frågorna är ju av väldigt stort intresse just nu, inte minst i Sverige. Vi pratar om autonoma lärosäten, vi pratar om lärosäten som klarar av att vara strategiska och bidra lärosäten bidrar på många sätt i samhället. Men i det här sammanhanget så pratar vi väldigt mycket om hur ska de finansieras, hur ska de styras, ska det ändras? Och vi har en forskningsproposition som lurar i buskarna nu som kommer hösten 2020. Och den har vi stora förväntningar på förstås. Idag kommer vi få höra ett antal spännande talare. Vi har professor Arthur Binnenstock från Stanford University kommer att hålla ett föredrag om Stanford och innovationssystemet i USA. Vi har Mina Sandberg och Ove Pettersson från Nordic Innovation House som kommer att prata om sin rapport om Silicon Valley's FOI-system. Vi har ett antal, tre stycken lärosätesföreträdare som kommer att prata om sina erfarenheter, sina lärosäten och vad som gör dem speciella. Det är Tola Teri, vår egen vd, som den här gången iklädde sig rollen som tidigare rektor för Aalto-universitetet istället. Och så har vi Anna Dubois från Chalmers, prorektor, och Eva Åkesson, rektor på Uppsala universitet. Sen kommer vi också fortsätta med reflektioner från ett antal insatta personer. Vi har Sylvia Schwag-Särger, prorektor i Lund. Vi har Tor Hermansson som är vd för Lindholmen Science Park. Och vi har återigen Tola kommer tillbaka en gång till tillsammans med Darja Isaksson. Och sen avslutar vi med lite politiska reflektioner från Gunilla Svantorp, ordförande i utbildningsutskottet, och Betty Malmberg som är ordförande i RIFO. Men jag sa att det slutar där, det är inte riktigt sant, för sen kommer det att bli ett litet mingel. Och man får bara gå på minglet, nej det är inte sant. Men man får jättegärna vara aktiv under det här seminariet. Ställ frågor, kom med korta, observera ordet korta, inlägg till vad som sägs. Men samtidigt har vi ett väldigt späckat schema som vi måste försöka hålla, annars blir vi kvar hela natten. Så då kommer jag att byta till engelska ett tag. And I'd like to welcome Professor Arthur Binnenstock from Stanford University. Dr. Binnenstock has a very long and outstanding career, both in science and in policy and as a leader. He is the Associate Director of the Wallenberg Research Link. He is a Professor Emeritus of Photon Sciences. He is an advisor in federal policy to the Stanford
university president, but he's also, since 2012, if I remember correctly, a member of the National Science Board. He's been an advisor to a couple of presidents, both President Obama and President Clinton. He's received numerous awards, including last year, for instance, the Abelson Award at AAAS. And on top of that, here in Sweden, he is an honorary doctor at Lund University. I can't say all the honors and positions he's had, but it's a truly impressive CV. But most important, of course, Dr. Bienenstock is a fellow of this academy, of EVA. And I'd like to welcome you up on stage to deliver your talk called Stanford University, Excellence and Industrial Interactions. Thank you, Martin. When I graduated from high school in 1952, from a high school in which almost everyone went to college, a high school that produced 8 Nobel laureates, I had never heard of Stanford, nor had my fellow students. That's not the case now. Stanford has two qualities. It is among the top 5, I think, research universities in the world, but it is also the most desirable university for American students to attend, particularly bright students who are highly educated. So it has that dual role of being a major research university and at the same time a highly attractive place for students to learn. What I intend to do today is tell you some of how we got from where we were in 1952 to where we are now, and if I have time, to also discuss our interactions with industry. I'm going to be skipping slides to get through this talk, so let me begin. These list the factors that I think are most important in Stanford's rise. First of all, we were given by the Stanfords about 3,000 hectares of land, and that land has had an enormous influence on the university. We've had visionary leadership, as I'll describe. Not only have we had presidents and provosts who've constantly sought to improve the quality of the institution, but we've had trustees who have been committed to the development of the institution. In spite of that strong, capable leadership, the university is very much bottoms up, with the faculty playing major roles in the development of the institution. For many years, there has been a focus on getting the very best faculty, starting with assistant professors on up to full professors, and also getting the very best students. I'll describe that as well. As a consequence of the very high student satisfaction with the university, we have very generous alumni and benefactors. In a typical year, we get about $1 billion in gifts, and you can recognize how significant that is. Another thing, I came to Stanford from Harvard. What struck me was the absence of barriers at Stanford between schools and departments. We interact across the institution easily, readily. It's remarkable that way for an institution of its sort. And then, of course, we're surrounded by highly competent, capable corporations, 3 national laboratories, and the University of California. And all of those contribute to Stanford's well-being and thriving. Our climate is superb, and we're surrounded by nature. 1 hour to the ocean, 3 to 4 hours to good skiing. And finally, in San Francisco, a superb symphony, opera, and ballet and theater. Although I come from New York, where the theater is better and almost as good as London. Let me go on. This shows the land. I'm going to skip that.
Let me talk though about the impact of the land. First of all, the campus just occupies a small portion of the land. We have a biological preserve where students study ecology. When Jane Goodall was on our faculty, we had large primates on our land in a primate center. We have an industrial park with very capable corporations, Varian, Hewlett-Packard. They not only interact, we interact strongly with them, but they are a source of income. Finally, about half of our faculty live on campus, and that means that we interact with our colleagues across the institution in many different informal ways that in the end fosters interdisciplinary research. The two elementary schools, similarly, are meeting places for faculty who get to know each other across school and departmental boundaries. And the Stanford Shopping Center is a source of income. And I've neglected to mention that we have a 3 kilometer long linear accelerator, the most powerful in the world. And at the end of it, a very large, two large storage rings. So we are in many ways the father or mother of Max 4 and synchrotron radiation laboratories around the world. Let me describe that progression from 1952 on. And it was really the Stirling and Terman leadership that was determined to transform the institution from a provincial institution into a national or global institution. They took advantage of the fact that there was a large amount of government funding for research at the end of the Second World War. As you can see, in 51 and 53, they had the idea of bringing industry onto our land. And that was really a marked thing. I think it was the first sort of industrial park located next to a university in the United States, and it's had a big impact on us. In 1959, they moved the medical school from San Francisco down to Stanford, and that meant that the whole institution was contiguous, a long walk, an easy bicycle ride from one end to the other. Only the Linear Accelerator Center is a few kilometers away. They were determined to increase the research capability, and let me give you a sense of what Terman did, because it was tough. He sensed that the chemistry department was weak. So every time a faculty member retired, he did not allow the replacement of that faculty member with a permanent faculty member until he had collected enough positions so he could attract major leaders from the East in chemistry, and all of a sudden we had a major chemistry department. That gives you a sense of the way Terman operated at the time. At the time, there was a heavy dependence on soft money. Faculty in engineering would typically get half of their salary from federal government grants. The university was not well off financially the way it was now. And finally, in 1968, the Faculty Senate was formed. The Senate has played a major role at Stanford. It has well-defined responsibilities. The faculty take those responsibilities seriously. And as a consequence of that, when there's trouble, and there is frequently trouble, the faculty and the administration work together. They have mechanisms for it that are well-established, and you hardly ever see the sort of conflicts between faculty and administration that have characterized other universities around the world. 1970 to 80 was
a period where a historian, President Lyman, was president, and Bill Miller, a computer scientist, was provost. And there were significant budgetary problems at the time. I should say I was vice provost for faculty in that period from 72 to 77. And it was interesting the way the university acted. First of all, there was a clear desire to diversify our faculty. I was the university's first faculty affirmative action officer. And in spite of significant budgetary problems, the provost put aside money so that we could watch for opportunities to bring truly outstanding women or minority faculty to the campus. Similarly, in spite of the budgetary problems, new projects would be started. At the same time, Miller was tough. We closed down a school of architecture. We closed down a school of nursing. Closed down a department of mineral processing. Rather than cut budgets across the board, they were precise cuts at things that we perceived to be weak and not central to the university. At the same time, I remember Bill Miller saying, no great university can fail to have a great classics department. Classics departments are not money makers, but they were committed to scholarship. Another thing we did at that time that is very important was, prior to that period, a department could create an assistant professorship if it had money, or an associate professorship. That is, money played a major role. A decision was made to keep track of the faculty in every department and limit the number of professors to those needed for educational purposes outside of the medical school, where you also needed them to treat patients. And that was a very significant thing. For instance, if a senior faculty member left the institution, then the department had to justify keeping that position. That meant that the department had to look out at its future and say, what are the most promising directions that the department can take? And that meant that the departments, in their planning processes, were participating very significantly in the development of the university, because they had to ask, what can we do next? And if they couldn't come up with that, the billet would go to some other department, okay? And I can remember my own department, one of my departments, applied physics. We would discuss, should the next position be in biophysics or astrophysics or solid state physics? And we had to really look and see, where are the opportunities? Where would our students go afterwards, depending on the next position? So it brought the departments truly into the planning process for the university itself. What else have I done? Oh, at the time we started a $300 million campaign. At that time, that was the largest campaign that any university at America had ever undertaken, and it was successful. We also made a decision at the time, since we were now keeping track of every position, that we would support every position, since the positions were justified primarily on the basis of educational needs. We also introduced teaching assessments into appointment and promotion. And finally, we introduced freshman seminars. Seems like a minor thing, but often those seminars were taught by Nobel laureates, by Pulitzer Prize winners, by major faculty. And the fact that we were
presenting our first year students with some of the most brilliant people at Stanford had an effect on them. They saw that we were taking our students very seriously, and that is a characteristic of Stanford. When I look back now almost half a century later, I think that those changes are the primary changes that have led to the rise in Stanford as an institution. I must say, though, that in spite of the teaching assessment introduction and the formalization of what we expected for tenure, that is truly outstanding research and very good teaching, that our primary focus was on research in that period. The next two decades were characterized by a refocus on undergraduate education. And over again, we asked the question, how can we make undergraduate education better? And that is a process that continues. About every 5 to 10 years, we form a committee that looks at our undergraduate program and says, how can we make it better? We went through a financial crisis that was very serious. There was a controversy over our indirect cost reimbursement, and the indirect cost rate dropped from about 80% to about 55%, as I recall, and we had a financial crisis. And that showed the effectiveness of the Faculty Senate, because the Faculty Senate Committee, chaired by Dick Zaire, who is also an EVA member, foreign member, worked with the administration to see how we should make the cuts that we had to make at the time. And again, although the crisis was very serious, we didn't face the administration-faculty conflict that one sees so often in those circumstances. At the same time, we worried about a decline in government funding for graduate fellowships, and our president, Gerhard Casper, raised $300 million in endowment for graduate fellowships. We were followed by 17 years of leadership by Hennessy, John Hennessy, and John Etchemendy, and I think we undoubtedly had the best university administration in America at that time. The two were really inspired. Hennessy, an electrical engineer, Etchemendy, a philosophy professor. Really, it was there that we started to look at how could we harness the institution to attack major societal problems. And with, again, enormous faculty input, we created four initiatives, one, as you can see, in international affairs, another one on the environment, another one on health, and another one on the arts. Stanford had been very strong in the sciences, and very strong in business, very strong in the humanities, but we were weak in the arts, and that's no longer the case. I noted with delight, my wife and I are ballet fans. We brought down a retired ballerina from San Francisco Ballet, and she had 400 students studying ballet. And our student body is not that big, so it was an impressive part of the thing. So the performing arts have risen rapidly in that period. And there was very effective fundraising. Each of those endeavors has a building of its own. It's fascinating. I talked about our board of trustees. One of our trustees, the chair of our board, was a man named Bert McMurtry. He had gotten a PhD in electrical engineering and then became very wealthy as an investor. He went to John Hennessy and said,
another electrical engineer. He said, John, I put aside a batch of money for Stanford. What would you like to do that you're going to have real trouble raising money for? And Hennessy responded without hesitation, I want an art education building. And it is now one of the finest buildings we have on campus architecturally. But I thought it was striking that two electrical engineers teamed together to create a building for art education. And that's so characteristic of Stanford, where we like each other across the board. That's been, I'm going as fast as I can. we're relatively small, certainly compared to Lund, to which I go often. We have, as you can see, about 16,000 students, more graduate students than undergraduates. Our faculty is distinguished. As you can see, 17 Nobel laureates, that's more than most countries have. You can see the numbers. You see even 6 foreign members of EVA, 4 Pulitzer Prize winners. I point that out because every one of our faculty teaches. And so often it's these people who are giving those freshman seminars. And I can tell you, once I went to a meeting where 2 seniors were describing the impact on them. One was a science major who had attended a freshman seminar given by a Nobel laureate. The other one, a young woman, a philosophy major, who had attended a freshman seminar by one of our major philosophy professors. So those things really matter. I put up the awards. We're clearly a major research university, but we do take teaching very seriously. What do I want to say here? Oh, first of all, I said the number of positions is limited. We don't create assistant professorships out of the blue. We almost always these days hire at the assistant professor level unless we see that we have a clear need for senior leadership. And we search around the world for those assistant professors. We assess them at the end of 3 years. We assess both their research and their teaching. If their research is what we feel may not lead to tenure, then they're given guidance by the department on that. If their teaching is not what we expect, of the quality that we expect, then we have an organization that's designed to help them become better teachers. For many years, that organization was directed by a woman, Mrs. Marenkovic, who was Stig Hagstrom's fiance at the time of his death, Michelle Marenkovic. But it shows you we do take the teaching very seriously as well as the research. Unlike a lot of institutions, there is a tenured position waiting for every assistant professor if he or she meets our expectations. We expect a person coming up for tenure to be nationally among the top 5 in his or her field and also a very good teacher. And indeed, about 60% of the assistant professors get tenure in spite of the fact that we've searched around the world. I should say that the search is reviewed very rigorously. Not only at the start of the search, the searching committee has to tell the dean what is their comparison group. That is, we expect our people to be compared to the very best people in the field, and the dean approves that comparison group. The search is reviewed by the school, by the provost, and by a board of senior faculty. And people
doing the search and the departments know that it has to be rigorous. We have to get the very best person possible and that the very best person has to meet our standards. I used to supervise that process and occasionally I would go back to a dean and say, I don't understand this. How did this person come up? And more often than not, the dean would withdraw the proposal to hire the person. And as I said, almost every faculty member teaches. A group of us, including Sylvia and Ann Lidgard and Mats Benner, looked carefully at physics and history in Lund and Uppsala and Stanford and Berkeley. And sure enough, at both Stanford and Berkeley, almost everyone was teaching. There was one person we couldn't be sure of. We could tell because you just go to the web and you can see who's teaching what course, when it's being taught. And indeed, at both institutions, famous people were teaching first and second year courses as well as the upper level and graduate courses. At Lund and Uppsala, oh, and about 15 to 20% of the faculty at Stanford and Berkeley got their degrees at the institution at which they were employed. We couldn't tell who was teaching at Lund and Uppsala because there were no websites that listed the courses, and I find that shocking. You know, I think that a prospective student should be able to go to the web and see what is the availability of courses and who is teaching them. We are a private institution. We get no direct funding from the government. Nevertheless, we get a lot of funding from the government. Virtually of all of our funding from the government comes via proposals to the government for research, just as you apply to the Research Council. And in a typical year, we get about $1.5 billion in research funding. You see the numbers there, about 5,500 grants. And that includes SLAC, the Linear Accelerator Center. So it's really close to $1 billion that the rest of the faculty raise. The fact that the faculty are raising $1 billion a year gives them immense control. They are determining the research of the university and the directions of the university in many ways. The government funds about 80% of that, and we get about $300 million from non-federal funding sources, including the Wallenberg Foundations, with which I'm closely associated. We have about 7,000 undergraduates. We get about 20 applications for every position that we have in the first year class. And almost all of those students have very high SAT scores and very high grades. Almost all of them could be admitted on the basis of academics. As a consequence of that, we look for other major achievements. A lot of that is athletics. We go around the country and we have a reputation for being the school where scholar athletes attend. I'm proud to say that one of our scholar athletes was Cory Booker, who's presently one of the candidates for the Democratic nomination for president, an African-American football player who stayed on to get a master's degree at Stanford and then went on to be mayor of Newark, then a senator, and is outstanding. I should say that I chaired that admissions committee from 1969 to 72. In that period, we made a decision as a committee and then as a university to go aggressively for outstanding
minority students. And it has really paid off. I mean, when I look at the achievements of our minority graduates, they are major. We also made a decision as a committee to get rid of a restriction on the number of women that could be students at Stanford. Mrs. Stanford had put it in our legal document after Governor Stanford died. And it's a fascinating story. I love the story. The committee voted unanimously to get rid of this restriction. It was written as 500 women students. Later, it was reinterpreted. We took it to the Faculty Senate. Faculty Senate voted unanimously to get rid of the restriction. Then the provost said, I have to take it to the Board of Trustees. It's a legal document. They had to vote on it, too. 2 weeks before I was to take it to the board, the chair of the board called and said, can we deal with the athletic ramifications of a change in the ratio of men to women in the undergraduate body? So I went to the director of athletics. How much time do I have left? Okay. At any rate, got support. Let me give two more slides, okay? Of course. Let me keep going. Because let me deal with the part. We have the standard industry-Stanford interactions that you would expect. That is joint research programs, research contracts, gifts to support research in specific areas. But there's one thing that you don't do very much in Sweden that we do a lot of, every one of us practically in the science, and that's consulting. And I wanted to say, we are an institution that looks outward, and I cannot underestimate how much we faculty learn as consultants that we bring back to the institution. I consulted for a company for about 40 years in a field of amorphous semiconductors, and a problem that I faced consulting I saw was a very fundamental problem, and the solution to the method of solving that problem ultimately played a major role in our very first beamline at our synchrotron radiation laboratory, and it's a method that is practiced around the world at synchrotron radiation labs. I don't think I ever would have thought of it or pushed it in the development of synchrotron radiation if I hadn't become aware of the problem when I was consulting. One should recognize that one of the enormous benefits of funding a large amount of research nationally is that you create a body of expertise that's useful not only to academia, but to the government and to industry. And I think Sweden should take more advantage of it. And with that, I'll stop. Thank you so much. Yeah. Fantastic talk. Please stay there for a minute. I mean, we don't really have time for this, but I'll be nice to the audience and let them ask a question. So who has one question? Come on. Otherwise, I'll have to do it. No? Okay. There's yeah. Oh, there's one. Yes. Please use the microphone next to you. And yeah. On your right. On your right. There you go. And push the button. So my name is Ramon Wiss. I'm a retired professor from KTH. So this looks like a fantastic story you're telling us. So where were this, what were the problem? What were the stumble stone? Or where were, let's say, the resistance? Or was it just a smooth ride altogether? I would say the biggest problems were financial. We went through, in my time at Stanford, three financial crises. And as you can imagine, the reaction of alumni to shutting down a school of architecture, a school of nursing. Second, when we tried to diversify the faculty,
I was committed to bringing to the institution faculty who would inspire our students. That meant we had to go after the very best women and minority faculty that we could. At first, the white males didn't trust me because they thought, they didn't believe that I was serious. And the women and minority students, faculty didn't trust me because they thought that I would use those standards to exclude people from the faculty. After 2 years where they saw the people that we brought to the institution, that distrust disappeared on both sides. But at first it was very real. When we made a decision in 1970, I think it was 71, to say no to every black student union demand for a separate black admissions committee and instead go again for the very best black and Hispanic students that we can, there was tension. And yet, in the end, I can't think they came to believe in it. And so, you know, change is always difficult. So those are the things that I remember. Okay, thank you so much. Now we have a little box from Eva that you can take back home with you if you want. There's something in it as well. Thank you very much. What a wonderful talk. Så, då byter vi språk och då ska vi få höra från Mina Sandberg och Ova Pettersson på Nordic Innovation House som ska berätta om den rapport som ni har producerat som heter FOI-systemet i Silicon Valley. Ja. Varsågod. Nu ska vi se. Där. Ja, tack så hemskt mycket för att vi får vara här idag. Och jag kommer börja med att prata lite kort och sen kommer min kära kollega Ove att ta över. Så vi har gjort en liten intervjustudie i Silicon Valley där vi har tittat på hur ser det ut i speciellt inom fordonsindustrin med de här svenska företagen som har flyttat dit. Vi har intervjuat ett dussintals personer från olika universitet, så det är Stanford, Berkeley framförallt. Och sen har vi även intervjuat en del inom fordonsindustrin, både från Sverige och från andra länder, för att se varför är samverkan mellan industri och akademi så viktig. Och hur ser det ut i Silicon Valley jämfört med hur vi har det i Sverige? Och den här kommer skickas ut till er i efterhand då. Så här är kort bara att visa. Det förändras ju väldigt fort i branschen och här ser vi bara en överblick över hur många områden som det är inom framtidens mobilitet. Och förutom det här så har vi ju också de svenska företagen, Zenuity, Volvo Cars, Volvo Group, Ericsson som är med i framtidens mobilitet, och de öppnar kontor i Silicon Valley. Volvo Cars har 200 personer på plats och framförallt satsar de på det de inte är traditionellt sett bra på i Sverige, alltså service i och runt bilen och också service, också AI-utveckling, speciellt inom AD, autonomous drive. Och denna kunskapsinhämtning sker framförallt via samarbete med universitet, via inköp och samarbete med startups och samarbete med stora IT-företag. Och det är ett unikt ekosystem i Silicon Valley, framförallt för att den här kunskapen sprids i formella och informella nätverk. Och det baseras till stor del på universiteten, startups och storbolag och hur de samarbetar. Och vi såg att inom fordonsindustrin så är det många av de startups som finns kommer från just den IP som spinner från universiteten. Där du startar ett företag och sen börjar samarbeta med stora bolag och få riskkapital. Och vi ser att
samarbeten är en fundamental och viktig del och någonting du är väldigt stolt över när vi har intervjuat folk från universiteten. Och det finns kända och erkända regler kring hur samarbeten mellan de här externa och aktörer ser ut och varför det är viktigt. Och det finns också väldigt bra stöd, speciellt inom IP-frågor, hur det ska hanteras. Och från industrins sida så är det här väldigt prioriterat. Volvo Cars sa bland annat att en timme med en av deras handledare till en PhD-student ger dem spara 3 månaders utvecklingstid inom AD Autonomous Drive. Men det är också viktigt med samarbeten inom, som jag sa, service och andra delar med stora IT-bolag. Volvo Cars har sparat jättemycket tid när de startat samarbete med Google inom deras infotainmentsystem. Och de jobbar också med Amazon och andra för att göra service runt bilen och styrka i de områden de själva inte traditionellt sett är duktiga inom. Alla bolagen, Volvo Cars är nu ute i Ericsson och Volvo Cars har också AI-samarbete med Nvidia inom just deep learning som en del av AI-utvecklingen. De samarbetar även med startups och här är ett av dem. Där inom de områdena runt Autonomous Drive som både hårdvara i det här fallet och mjukvara för att styrka sin konkurrenskraft. Så, då lämnar jag över till Ove. Tack för det. Jag ska, vi har ont om tid, jag ska begränsa mig till 2 reflektioner. Och vi har under den här resan, Minna och jag har gjort tillsammans med Industriakademi där borta, haft ett par aha-upplevelser. En utav dem var palett utav kunskapsresurser i Silicon Valley. När vi började med det här så hade vi föreställningen att det var den akademiska forskningen som var orsaken till att industrin öppnade sina utvecklingsverksamheter där borta. Och akademin är förvisso viktig och vi har ju hört en fantastisk redovisning här. Men viktigare ändå är förmodligen materialiserad forskning i form av startups. Och den tredje resursen som Minna nämnde, det är ju de här storföretagen. Google, Amazon, Apple med sina enorma resurser. Och det är inte minst samarbetet mellan de här som skapar en väldig kraft i utvecklingsverksamheten där borta. Bara som exempel, den framstående rektor som Arti nämnde är tidigare rektorn på Stanford. Det är nu ordförande för Alphabet, alltså moderbolaget till Google Waymo. Feifei som leder av den spektakulära AI-satsningen på Stanford nu. Hon var fram till för ett år sedan chef för Google Cloud. Så att det är ett anmärkningsvärt nära samarbete mellan de här storheterna i Stanford. Och det ger sin karaktär åt systemet. En annan reflektion som jag tror är värd att nämna. Alltså vi konstaterar att industrin öppnar sina utvecklingsverksamheter där borta. Men de organisationer som normalt förutsätts förse industrin med avancerad kunskap, universitet, institut och myndigheter, finns inte på plats. Och det här är bekymmersamt därför att det skapar problem att återföra kunskap till Sverige. Som exempel så är industrin nu inne i rätt tunga samarbeten med privata offentliga aktörer i Kalifornien för att ta fram morgondagens produkter och tjänster inom mobilitetsområdet. Väldigt intressanta
verksamheter som lovar mycket. Men de organisationer som ska hjälpa till och implementera de här lösningarna i Sverige, Transportstyrelsen, Trafikverket, finns inte på plats. Och det innebär att det blir svårt att skapa det showcase för världen i Sverige som Sverige behöver inom framtidens mobilitet, men som också industrin och deras huvudkontor behöver för att redovisa från hemmamarknaden vad som är möjligt. Men det här är på intet sätt nödvändigt. Det finns fantastiska möjligheter för de här organisationerna. Alltså det här systemet i Silicon Valley, är man väl på plats så är det ett anmärkningsvärt, generöst, öppet och till och med välkomnande system. Det finns fantastiska resurser för de organisationer som vill. Nordic Innovation House, Vinnovas kontor i Palo Alto, med ett fantastiskt nätverk till Silicon Valley, ett exempel. Wallenberg Research Link, en fullständigt unik verksamhet på Stanford, är en annan sån pusselbit som med en stor potential. Så att vad jag skulle vilja, det är att vi hjälps åt att bidra till fortsatt ytterligare internationalisering ut av fler organisationer. Men kanske framför allt att vi också inser att syftet med denna internationalisering, det är att ta verksamheter tillbaka hem till Sverige igen. Och det där är en problematisk pedagogik, att vi måste flytta verksamheter ut ur Sverige för att kunna ta hem utveckling igen. Tack. Tack så mycket. Jag är djupt imponerad. Ni höll tiden med en hel minut över. Hur gick det till? Jag skulle bara vilja fråga er en sak. Du pratade om att ta hem verksamheter till Sverige och sådär. Hur gör man det? Alltså vi diskuterar, för att bara ta några exempel. Ta det som jag pekade på när industrin nu utformar morgondagens trafikstyrning, trafikledning i realtid. Det är alltså datadelning mellan privata och offentliga aktörer. Det här är fullt möjligt att ta hem, men för att göra det så måste fler aktörer vara med. Industrin vill detta, kan detta, men industrin äger inte själva den här frågan hemma i Sverige. Så att om ett antal andra myndigheter också bidrog så hade vi möjligheter att få det på plats. Det är ett exempel, och det finns många andra. Spännande. Stort tack till båda. Ni ska få en liten present ni med, fast ni får en annan present som ökar på flygbagaget lite grann. Ni ska få varsin liten IVA-bok som jag hoppas att ni inte har, som vi har producerat i relation till vårt 100-årsjubileum. Hoppas ni inte har den redan. Tack så mycket. Tusen tack. Tack. Och nu ska vi föra lite spännande reflektioner från våra olika lärosätesledningar, eller i vissa fall då tidigare lärosätesledningar, både i Sverige och i Finland. Och därför välkomnar jag då allas vår vd, Tuula Teri, upp här på scenen. Thank you very much. I have really only one slide, and I'm going to change the language back to English, for the reason that I could save you a lot of time with this talk, because I could just say that let's do exactly as Professor Bienenstock said. Because, you know, we founded, 2010, we founded a new university in Finland, which was kind of a flagship of a Finnish university reform.
And the question was, you know, Finland had lost a lot of industry for various reasons, and the economy was not looking very good. We needed a new foundation for innovation, and therefore the rectors of three universities in Finland, together with industrial collaborators, said that why don't we make a fusion of three universities in technology, business and design, because that is what we will need for generating new innovations to replace those industries that we had lost. And so that became the plan, you know, and at the same time the Finnish government decided to changed the university law, which gave the universities much more autonomy, and they also made a significant investment to kind of facilitate this merger of these three universities into what first was called an innovation university, but then got the name of Aalto University because of Alvar Aalto, who was both an artist, a designer, and an entrepreneur. So what we did was that we said, okay, this is going to be, and I think when I was appointed the rector of this university, I think about 90% of my friends felt sorry for me because they said, you know, you took a mission impossible. This is never going to work. You can't do this kind of things with universities. And so we said, okay, where do we find guidance for this kind of a project? You know, how should we build a world-class university, which at the same time is a merger of three different disciplines? And so what we did was that we looked at all the American universities that we could find that had done similar kind of things, Stanford, of course, being one of them. And we look at, you know, what kind of processes and what kind of practices do these world-class universities do so that they can stay there for so many years with such fantastic results. And you heard just now that Stanford has been doing this in decades. In Aalto, we decided that we have to manage this in 10 years. And it was not would not have been possible if we couldn't have borrowed all these practices from universities that had done this many, many years. So I think this is my one message, is that we don't have to come up with all the solutions from scratch ourselves, but we can actually look at what other excellent universities have done and then follow their example, adapting some things, you know, to our legislation and our practices, our culture. But there is such good benchmarks that we can use. So basically what we did, we said, you know, that the science and art has to be working together with technology and business. So we didn't want to have three silos, but we wanted to have an integrated university. And we wanted it to be top class. So we said excellence is the first thing that we have to take care of, you know. So we have to have the world-class people. And we did exactly as Stanford as well, you know. So we said it's too expensive to try to get Nobel Prize winners to Helsinki, you know. We need to start with the young people. And so basically at the same time, we had half our faculty was going to retire. So we did again as Stanford. We said nobody is going to get, you know, the professorships are not replaced, but all the positions come back to the rector. And then we look, you know, where we need the talent. And then we were ruthless, you know, with the selection. So this is such a good advice, you know, that you have to be very, very strict about who you get, and you have to get them in the right areas. The other thing we did was that we started working with the education, and actually even the collaborations in the research in the end ended up being based on the collaboration that we did on the education. And so basically we said co-creative educations of game changers. And so that was basically, we reformed entirely the bachelor education, as you did like 30 years ago or something like that. So we followed the example, and we didn't, of course, do the same reform that you did 30 years ago, but we did something that we thought we need now. And so we said everybody gets an introduction in all of these three disciplines, and then we have a major that you can choose, you know, in either of these. You have a minor, which you can choose from anywhere in the world, and then you have some electables. So those students who had a vision of what they wanted to study, they could choose, you know, whatever they wanted. My professors were extremely worried that we're not going to produce any proper engineers at all anymore. And my answer to them was that, you know, 90% of your students are going to be those proper engineers, and I want to get to those 10% who know what they want. And I think Stanford is a little bit like that as well. You know, if the student knows what they want, you won't stop them. But you still have good structures for those who are not quite sure where they want to go. The other thing that this led to, you know, is we had this
these different kinds of makerspaces, what we call design factory, you know, and that led to the fact that, you know, the students got things really interested in learning by doing. And when they were in this environment learning by doing, mostly with industrial experiments and examples, they started getting really interested in entrepreneurship. And now there is a lot of different kinds of education with entrepreneurship. There's SLUSH, which is one of world's most significant startup events, and there's actually a private jet coming from Stanford bringing all the capital into Helsinki. This happened last year. So there was a private jet, you know, with all the people who were so interested in entrepreneurs in Finland. So that was one thing. And then the final thing about this was that, you know, we had a lot of thoughts about open innovation and corporate partnerships. And we said that, you know, we're actually not so interested in short-term projects, you know, just to get the money, but we are interested in forming these long-term partnerships. And again, just like you said, you know, it's because we learn so much by collaborating with the industries. And that's why we call also it kind of co-creation with the industries as much, you know. And so when you have this long-term relationship, you were consulting for 30 years for one company, you know, so then you trust each other, you know, the secrets are no longer the issue, you know, it's what you can learn and what you can give and take, you know, from each other. And so we really felt, you know, that these partnerships were because you want to advance the frontiers of research and development together. But, you know, either of us couldn't do it alone. But if we, you know, do it together, then we are both getting new questions for the research, and we are also much, much more productive in the innovation side. You mentioned art, you know, and that one of the things was that, you know, we said all the students in Aalto, they need to learn art. So we didn't have performing arts, but we had visual arts and design. And so we said, okay, we will offer everyone art education. And everybody said, oh, nobody's going to come. Now they have, you know, they have tens of different art courses and they are fully booked all the time. Engineers, business people, designers, everybody is taking them. And that was also very important, you know, because it helps you to think out of the box, you know. It's a completely different way of acquiring information, you know, or knowledge, that you experience something instead of collecting data. And this has, of course, boosted the creativity enormously in the university. The other thing we did, you know, which is again the same thing that you did, you know, is that we had land which we were able to acquire. The government owned it, but we got it. We actually bought it in the end because of we had money because of this investment that the government had made. So now Aalto University owns all of its property, all the housing, all the buildings, and all the land, which of course again gives us a possibility, you know, we have own money, so we can decide how we use the and how we build and what we sell and what we hire and rent out and things like that. Very, very important for the building the one campus. And if you are going to ask me what was the most difficult thing was to get the business school to move from the downtown Helsinki to Otaniemi, which is in Espoo. But they are there now, and I think they're quite happy. So I think that, you know, my main message really is that, you know, you have to invest in talent. Of course, you have to also, you know, once you have your talent, you have to make sure that you create conditions so that they can do their job well. So they have to have resources, and they have to infrastructures and things like that. But you know, first the people, and then the infrastructures or the structures that they can be successful. Industrial collaborations, and take the students seriously. I love that sentence. So just do as he said, you know, and it's going to be okay. Thank you. We'll take questions later. Invest in talent, that's good advice. Anna Dubois from Chalmers, please, welcome. Tack så mycket. Mina 8 minuter då tänkte jag prata om 3 saker som jag tror vi gör kanske lite speciellt på Chalmers och som vi är stolta över. Slides in English and I speak in Swedish mostly. Right? En av sakerna då är att vi länge har jobbat med innovation och entreprenörskap på lite speciella sätt. Vi började bygga en entreprenörsskola redan på 90-talet, och nu idag kan jag säga att det är någonting vi är väldigt stolta över och som fungerar väldigt, väldigt bra.
Vi har också utvecklat våra inkubatorer och 2015 så konsoliderade vi dem i ett bolag som heter Chalmers Ventures och har ungefär 75 startups varav ungefär hälften kommer från Chalmers och som också är en fantastisk verksamhet. Och nu håller vi också på att bygga ihop det i en miljö så att det kortar ner avstånden lite grann där. De har fått många utmärkelser. Alldeles nyligen så fick de World Top 10 University Business Incubators som ett kvitto på det i en ranking. Det var roligt. Vi jobbar också med att försöka integrera entreprenörskap på lägre utbildningsnivåer, bachelornivån. Vi har ett ängprogram kallar vi det. Vi har också en hel del forskning om innovation och entreprenörskap ganska brett, men där vi också försöker använda vår egen verksamhet som labb kan man säga. Och så har vi ett stort engagemang i tre science parks där vi också investerar. Och Tord Hermansson kommer sen att berätta om vår äldsta och största science park, Lindholmen Science Park. Den andra saken jag tänkte prata lite om, det är våra styrkeområden på engelska. Har vi kallat dem Areas of Advance. De började vi bygga för 10 år sedan när vi fick förmånen att få strategiska forskningsmedel inom ett antal områden. Och Karin Markides var rektor och hade en väldigt tydlig vision om hur det här skulle förändra och bygga om Chalmers. Och nyckelorden här då, det är utmaningsdrivet arbete. Det ska vara tvärs över våra 13 institutioner i samarbete med externa parter förstås. Vi integrerar forskning, utbildning och innovationsaktiviteter i de här områdena och vi använder dem som plattformar för samarbeten av olika slag. Vi har idag 16 strategiska partnerskap, det är ungefär vad vi mäktar med kan jag säga, och där agerar då styrkeområdena värdar för de här samarbetena. Det är också en fantastisk väg in i Chalmers. Det var hart när omöjligt att hitta in i vår struktur och förstå vad folk höll på med innan vi började göra det här. Nu är det lätt. Och en av de kanske viktigaste sakerna och någonting Karin pratade mycket om, det var också det här med att bygga kluster och skapa samarbeten. Öppna upp infrastrukturer och centrum och så. Och för någon vecka sedan skickade jag den här bilden till Karin. Nu ser inte ni molnen som ligger bakom här. Det är inte mer än ni ska kunna läsa det. Men det var alltså våra styrkeområdesledare som satte sig och tog fram våra viktigaste centrum, infrastrukturer, industrisamarbeten och lite andra företeelser här. Och hur vi har byggt ihop dem också över styrkeområdesgränserna. Så att de i sig fungerar inte som silos överhuvudtaget längre här. Så det är en fantastisk... Alla som har sett den här bilden på Chalmers vill lägga till saker i den kan jag väl säga också. Så. Och de unga forskarna som kommer in i den här miljön, de slås ju av vilka möjligheter det finns. Man blir inte inlåst i en liten miljö utan man får tillgång liksom till allt detta. Varje kontakt ger ytterligare en kontakt och det tar sig så att säga. Den här bilden såg inte riktigt ut så här i min version, men det är min sista sak. Och det här är någonting vi arbetar med nu. Vi har försökt göra det ett par år. Vi kommer inte ge upp. Det är också inspirerat av inte minst Stanford och Berkeley och de starka miljöerna som finns i Kalifornien. För att kunna rekrytera de bästa så måste vi också kunna ge rimliga villkor. Man måste kunna ha en lön kopplad till sin tjänst. 75% base funding är vårt mål. Därför har vi sagt att vi begränsar vår fakultet nu. Den är 650 för närvarande. Vi kanske måste ta ner den lite grann till och med. Vi ska fokusera på kvalitet istället för kvantitet. Vi har redan blivit duktiga tycker vi på att rekrytera unga forskare, forskarassistentnivån. Vi har gjort 4 kampanjer där vi har rekryterat sammanlagt 50 unga forskare från hela världen. Sist vi gjorde det fick vi över 1100 kvalificerade sökanden till 10 tjänster. Helt fantastiskt. Det hjälper oss också med jämställdheten kan jag säga eftersom kvinnor kommer väldigt väl ut. Det som är svårt i Sverige med att göra det här, det är vårt nationella finansieringssystem. Är man duktig så blir man större. Det går ju inte att planera för att man ska den andel externa medel man får in så att säga. Och inte ens om vi hade kunnat räkna med en hitrate på 100% hade vi kunnat egentligen förhålla oss till det här i förhållande till vår begränsade storlek. Så det här är en jättestor utmaning och det är någonting vi skriver om så fort vi får chansen i proppinspel och annat.
Men vi vill lyckas med det här. Så är det. Tack. Tack så mycket. Och Anna och Tola kommer strax tillbaka, men inte riktigt än. Först ska vi få höra av Eva Åkesson, rektor på Uppsala universitet. Jo, den fungerar. Utmaning att vara nummer tre och försöka säga något originellt. Jag ska göra mitt bästa här. Jätteintressanta presentationer. Egentligen först tack för invitationen. Att prata här om bygga attraktiva och innovativa lärosätesmiljöer. Ja, Stanford imponerar på många sätt. Kanske framför allt på det sättet man tar utbildning på så stort allvar och har den excellensen. Därför är jag väldigt, väldigt glad för det initiativ som Sylvia, prorektor från Lunds universitet, har tagit. Att vi är ett par stycken svenska lärosäten som samarbetar med ett par amerikanska på västkusten just kring inspirerande, gränsöverskridande, mångvetenskaplig utbildning där vi har mycket att lära av varandra. När Aalto besökte jag tillsammans med min ledningsgrupp för 2 veckor sedan, och jag kan ju bara gratulera för rektor. Det är ett välmående universitet även när du har lämnat, Tola, men det är en fantastiskt spännande utveckling på väldigt kort tid som vi har mycket att lära av. Chalmers, jättespännande att få höra det. Men de här 3 lärosätena har någonting gemensamt som jag är förbaskad av och sjuk på. Det är den autonomi som många av oss andra myndighetsuniversitet i Sverige saknar. Så ja, här står jag, grön i ansiktet av avund. Men vi kämpar på, och det har vi gjort sedan 1477. Ja, och det ska jag också säga att historia är en styrka. Att bygga varumärke, att det är en sak att stärka attraktionskraften att bygga på. Jag skulle säga att Linnés lärjunge Thunberg, han öppnar fortfarande dörrar för oss i samarbeten med Japan. Starka band har vi med Chile, och där hade vi ett av våra första signerade utbytesavtal som gjordes 1850. Det här bygger och tryggar relationer än idag, och då ska man också tänka på det vi gör idag kommer att skapa saker och ting imorgon. Så långsiktighet, uthållighet i det här. Men vi är ett forskningstungt universitet, och då, på sätt och vis kan man då också i vissa avseenden säga utbildningsfattigt. 72% av vår omsättning är forskning, och det är ju då obalanserat. Men vi har då 44 000 studenter, så det är en stor verksamhet. Vi försöker ju då på olika sätt tydligt arbeta med akademisk excellens, och vi vill inte sätta det i motsättning till innovation och samverkan. Det är inte antingen eller, utan det gäller att finna den rätta balansen. Många gånger så talar man om universitetens profilering, och då är det ganska stort att stå som representant för ett universitet som är så här pass brett och försöka med Doris envishet och säga att bredden är styrkan och spetsen. Vi är en igelkott eller en spikmatta. Jag vet inte vad jag ska försöka dra till. Vi har inte de enstaka få profilerna, men vi har ju massor med starka forskningsområden, och vi har ju också möjligheten att kombinera olika områden, och vi arbetar hela tiden med en strategisk förnyelseförmåga, nyttja bredden. Många av de utmaningarna som vi står inför idag kräver kunskapens hela bredd, och då är det ju till exempel antibiotikaresistens som vi jobbar över alla våra vetenskapsområden, medicinsk teknik, AI jobbar vi över hela universitetet med nya AI-hubben. Centrum för mångvetenskaplig forskning om rasism kräver krafttag från flera discipliner. Vi har också någonting som vi kallar Centrum för Integrated Research on Culture and Society, Cirkus. Vi har en cirkusdirektör, föreståndare för detta. Och sen också Uppsala Sustainable Initiative, UCI, bara för att nämna några. Ett annat stort projekt som vi jobbar med just nu är ju flaggskeppet Battery 2030, där vi också kan ta ett brett grepp. Men här är det ju då ett långsiktigt initiativ som är koordinerat av Uppsala universitet som samlar batteriforskning i hela
Europa. Och målet är ju att förse då industrin med ny teknologi. Stort, komplicerat. Men jag skulle vilja säga att vi har varit engagerade i flera stycken stora EU-projekt, EIT, hälsa och så vidare. Många av de här är alldeles för komplicerade för att vara effektiva. Godhjärtat, rätt tänkt, men för knöligt skulle jag vilja säga. Det måste vara, man måste ta bort hinder och göra det mycket lättare i de här stora komplexa projekten där vi kommer samman. En faktor för att stärka attraktionskraften, det tror jag, är att jobba tydligare, mer systematiskt med internationalisering. Vi har fler avgiftsstudenter idag i Sverige än vad vi hade när vi införde avgifterna. Vi är tillbaka, men sen ska man också då säga att världen har ju inte stått stilla. Så vi har ju det att hämta hem. Men det är möjliggör att vi kan upprätthålla bredd på avancerad nivå som vi inte hade kunnat gjort utan de internationella studenterna. Väldigt många kommer in på från avancerad nivå och till forskarutbildningen. Så ibland när man går in och tittar på mobilitet i Sverige så säger man att ni rekryterar egna doktorander. Men väldigt många av våra doktorander vi tar på meriteringstjänster, postdocs och annat, de kommer från hela världen idag. Vi börjar närma oss, många lärosäten, 50% och över är doktoranderna globalt rekryterade. Vad jag tycker är jättekul och intressant och spännande just nu, det är också hur vi jobbar tillsammans med internationalisering. Cali som vi gör tillsammans i USA, Access, flera lärosäten med Chile, Mirai som vi jobbar tillsammans med japanska universitet, SASUF, Sydafrika, där tror jag vi ligger på 40-50 universitet nu som är med i det projektet. Och det är utbildning, forskning och innovation många gånger som vi tar oss an. SASUF, där adresserar vi hållbarhetsutmaningarna tillsammans och det är väldigt intressant. Många tittar mycket på oss att vi faktiskt samarbetar på den internationella arenan som lärosäten. Det är inte så vanligt och vi bryter ny mark tillsammans där. Jag tycker det är jättekul. Vi försökte ha internationella topprekryteringar via, hade ett program. Det gick inte så himla bra i det där, så det avbröts. De vi fick hit har gått jättebra för oss, så tolkar man inte på det sättet. Men vad jag ser att vi har försökt jobba i Uppsala med, det är med internationella gästprofessorsprogram. Det är kanske inte så lätt att locka hit någon. Om man säger med hull och hår. Men man kan få någon att testa på lite på 10-20% och vi får ju en enorm förnyelse hos oss. Och sen är det lättare att söka en tjänst och komma hit i detta. Vi ser ju också att meriteringsanställningar när vi gör det tillsammans, till exempel inom SciLife, har det fungerat helt fantastiskt. Måste inse att jag måste skynda på här som vanligt. Men en annan ödesfråga hoppar lite här. Det är ju hur vi samlar oss och faktiskt tar hand om de stora investeringarna som är gjorda i forskningsinfrastruktur. MaxLab, SciLife, ESS, SNIC och så vidare. Vi har enormt goda förutsättningar att göra någonting bra i Sverige. Men fixar vi inte denna finansiering nu här framöver, får inte vi vara med och bygga upp strålrören på MaxLab eller teknikutveckla ESS, så är det här, skulle jag säga, en kapitalförstöring utav det guds like. Där slutar jag. Tack så mycket. Då vill jag be Tola och Anna komma tillbaka upp. Lite grann så ska vi ha en liten kort diskussion. Det finns så mycket spännande att säga här och det tar ju alltihopa en massa tid, men det är viktigt, inte minst nu när vi har en forskningsproposition som kommer upp också. En sak som ni ju på många har sagt idag redan är ju det här med rekryteringar. Rekryteringar är centralt för talangförsörjningen. Det kopplar till internationalisering också. Hur kan svenska lärosäten bli, eller hur kan, egentligen så här, vad kan staten, det allmänna, göra för att lärosätena ska få bättre förutsättningar för att rekrytera riktigt bra unga forskare? Vem vill ta den?
Alltså just nu, om man säger regelverk och så vidare, vad, skulle jag säga, så är det inte så mycket man varit inne och tittat på det. Sverige är ju ett av de länderna i Europa som har störst autonomi när det gäller att rekrytera. Mm. Så här skulle jag säga att vi har ganska mycket vad vi kan göra på hemmaplan och tänka om och jobba med strategisk rekrytering. Så här, jag skulle säga, på det området så skulle vi inte vara gnäll. Liksom. Då, när man pekar framåt så pekar ju tre fingrar bakåt. Så just nu skulle jag säga att hemläxan är min, och det är därför också jag driver flera stora projekt just kring kompetensförsörjning, hur vi jobbar med karriärplanering, stöd, transparens och så vidare, ledarskap och det. Så att jag tycker det är just nu det har jag mest att göra på hemmaplanen. Någon mer som vill säga något på det området? Kanske en reflektion bara liksom mellan amerikanska och svenska universiteten som jag har upplevt själva, liksom att alltså det är egentligen inte i första steget i rekrytering som vi har svårt, utan det är liksom nästa steget när man börjar befordran. Mm. Och där måste man, liksom, vi hörde från honom liksom att alltså det är lika viktigt att man är strikt när man befordrar som det är liksom när man först kommer till ett universitet. Och det steget är svårt för att man har tagit in folk som vissa liksom 60% får befordran i Stanford. Det kommer att bli 40% de som inte får fortsätta. Mm. Och de kan inte liksom stanna kvar i universiteten, utan de måste hitta ett annat sätt. Och det är enklare i USA på grund av att marknaden är så himla mycket större. Men jag tror att det är den skillnaden jag ser liksom mellan USA och Sverige. Vill du säga något? Nej. Jag tänker för vår del och det vi har lärt oss under de här olika rekryteringsomgångarna, det är dels tenure track förstås. Mm. När vi införde det blir det mer intressant förstås. Mm. Sen har vi också jobbat väldigt mycket mer med postdocs. Stora skaror som kommer och stannar hos oss ett par år och sen ofta antingen åker någon annanstans eller går till industrin faktiskt. Det är inte ovanligt heller. Mm. Så det har också varit en bra sak. Och sen breda rekryteringar förstås. Mm. Vi utlyser ju våra tjänster inom de här breda styrkeområdena. Så att det är inte tre rader text med specifikt din kompetens. Nej. Men ja, jag tror vi går vidare till nästa fråga bara. Om vi, alltså en annan sak som har varit uppe är ju också det här med forskare, lärare ska egentligen vara forskare och lärare. Tycker ni det alla tre? Ja. Och hur gör man så att det blir så då? För det är inte så på alla ställen i alla fall. Nej, men man har ju att utöva sin makt och ansvar. Eller som rektor, eller som vi hade ett rektorsseminarium just om kompetensförsörjning. Och så, det här är vår förbannade skyldighet. Mm. Att ha en balanserad excellens och lägga. Vi måste göra mer jämvikt i vågskålarna här. Nu har vi fått magisteringsanställningar och det finns ju en del som på fullt allvar tror att det är forskaranställningar. Det är magisteringsanställningar. Så, och har man inte då fått förmånen att få förkovra sig som lärare och pedagog, ja, men då kommer man inte klara att ta nästa steg till lektor. Så det är väldigt viktigt att vi är generösa, omtänksamma nog och ge då unga som kommer in då på meriteringsanställningar möjlighet att få förmånen att undervisa och förkovra sig. Men här har vi en del tankevändor att göra, men det är väldigt viktigt. Vi har ett ansvar att vara tydliga och konsekventa och ha ett regelverk, men sen också tillämpa det regelverk och policies och program och alla annat som vi har. Ibland behöver man inte mer, utan man faktiskt göra det vi har bestämt. Det är faktiskt lag i Sverige att alla ska liksom, professorerna ska både undervisa och forska liksom, så att jag håller med liksom att det är en ledarskapsfråga. Sen kan man säga liksom hur får man det liksom till, och det är genom karriärvägen, alltså de hör ihop. Alltså när man anställer någon säger liksom att i din tjänst tillhör två kurser eller tre kurser per år, och då är det gjort. Mer än så behövs inte egentligen. Anna, någon kommentar? Det underlättar ju när
man rekryterar allt fler internationellt ifrån. Mm. För det är ju en förväntan. Absolut. För de som kommer att delta aktivt i undervisningen. Så det gör ju saken bättre. Men för vår del, innan vi började med det här arbetet, så hade vi ju kommit i en väldig obalans förstås. Och vi tror ju att det har lite att göra med att vi har två anslag i Sverige. Det har man ju inte överallt. Okej, vi har plats med två korta frågor från publiken. Vem vill ha den första? Darja. Vi återkommer väl till det. Det är ju fint att det inte finns en motsättning mellan excellent forskning och samverkan. Men jag tänker, vad är er reflektion på det temat apropå hur, nu sa du en del apropå hur Chalmers jobbar, men Stanfords erfarenhet på ett väldigt personligt plan, att deras mest, vad ska jag säga, att deras professorer faktiskt jobbar väldigt nära industrin hela tiden. Vad gör ni för reflektioner på det? Jag tror att vi skulle behöva bli mycket, mycket duktigare på att ha gränsgångare. Att man kommer och går för att... men det är också en sån fråga som vi äger själv i våra meriteringssystem. Att faktiskt se det som meriterande, att du har bredare erfarenheter. Och att fall du lämnar universitetet för några år, att då är det inte... en enkelriktad väg utan gå fram och tillbaka. Sen tyckte jag också det var väldigt spännande om consulting och så vidare. Vi tänker väldigt många gånger på vad vi ska adjungera in till oss. Men vad ska vi adjungera ut lika mycket och uppmuntra kombinationstjänster av olika slag. Det finns ju lite nytänk nu med lärarutbildningar till exempel, att man ska vara aktiv lärare och forska samtidigt, och jag tror de tankarna kan vi lyfta, och vi har också då, och det är ju inspirerat av Alfa-avtal och hur man jobbar inom vården, och jag tror vi kan ta det tänket till väldigt många andra sektorer och inspireras av. Men jag tycker att vara mycket, mycket mer öppen och hur vi tänker kring meritering och hur vi rekryterar. Det är också ett intressefråga. Alltså, när man lär sig just det här att hur mycket man kan lära av varandra liksom, mellan industri och akademi, då brukar det liksom börja löpa nästan av sig själv. Sen måste strukturerna stödja det, precis som du säger. Tack så mycket. Någon sista mikrofråga? Där borta. Hur ser ni på det förhållande att svenska studenter blir mindre och mindre intresserade att gå in i forskarutbildning? Mm. Är det så att vi har något problem med att de inte vet vad som händer efteråt, det här med karriärvägar och så vidare? Vi har ju folk i forskarutbildningen som kommer ifrån andra länder, men många försvinner, så att vi måste ju ha en ny generation. Ni som är rektorer får svara ja. Det här. Jag ser det som ett bekymmer att det är färre som är forskarutbildade i Sverige. Precis på grund av det du säger, att en större andel är internationella studenter. Men det är inte ett problem i sig, men problemet är ju att de inte stannar i Sverige. Och där är det ju en hel del att brottas med migrationsverk och så vidare. Tack och lov har vi fått lite bättre regler att man åtminstone får chansen att stanna och söka ett jobb. Så vi inte det första vi gör när vi har betalt lön i ett antal år och utbildat dem och bara mer eller mindre kastar ut dem. Så, men det finns ju... Jag har varit i Kanada och rest runt till universitet, och det slog mig att rektorerna, man har ju såna här skryt-powerpoints som vi alla har, visat upp med nyckeltal och så vidare. De hade allihopa nyckeltal på studenter som har läst hos dem och stannat i landet. Jag har aldrig sett en svensk rektor berätta detta, och jag vet själv inte mina egna siffror. Men det var självklart att säga att de här har kommit hit, de har stannat, detta har vi bidragit till Kanada. Och jag skulle gärna se att vi ser på detta sättet och är glada och stolta vad vi kan bidra i en attraktionskraft, att man kan och vill stanna och är välkommen att stanna i vårt land. Jag är inte riktigt säker på att vi har det problemet hos oss. I vissa miljöer möjligen.
Men sen tror jag att det är bra med en balans, så att säga. Alltså, diversitet och även för vår del, industridoktorander är ju väldigt viktiga för oss, och det är ju en andel som gärna skulle kunna öka. Och där har man ju den direkta kopplingen, och det stärker ju samarbetet med de företagen också som vi samarbetar med kring industridoktoranderna, så det tror jag är väl så viktigt. Tack så hemskt mycket. Ni ska också få presenter, men Tola får ingen present. Oj. För hon har redan fått den här boken 13 gånger, tror jag. Om ni inte har fått den redan, så är det lite mer att släpa till Uppsala. Även om vi inte är från 1477, så vill vi fira att vi kommer ur tonåren. Det är en liten bok. Tack. Tack så mycket. Då ska vi få lite spännande kommentarer här då. Då börjar vi med Sylvia Schwagserger, som är prorektor på Lunds universitet och dessutom har ett CV långt som 17 och en massa internationell erfarenhet. Vad säger du om det här? Får på min. Ah, tack. Tack så mycket, Martin. Jag tycker det har varit ett jättespännande seminarium hittills med väldigt många spännande reflektioner. Jag vill säga en sak, jag vill tacka Artie. Artie och jag har känt varandra väldigt länge, och jag tror det är tack vare Artie som jag valde efter 20 år utanför akademin att komma tillbaka till akademin, för att jag tycker att akademin är en av våra viktigaste samhällsinstitutioner, och jag tror vi står inför stora utmaningar i Sverige. Och det är inte för att våra universitet är svaga eller underfinansierade, utan vi har ett ganska stabilt och starkt system, men jag tror som vi har hört idag, vi står inför utmaningar och hela vår värld står inför en ganska stor transformation, och frågan är om vi är rätt riggade för att hantera den här transformationen. Och då vill jag bara nämna några saker. Först som jag hörde ur de här presentationerna, jag kanske kan börja med det som Artie berättade om. Så, som Eva sa, så har vi det här projektet som heter Kali, som är Stockholms universitet, Göteborgs universitet, Uppsala universitet och Lunds universitet, där vi försöker titta på lärosäten som Stanford och Berkeley och även University of Washington och försöka se vad gör de när det gäller utbildning, och vad gör de kanske också när det gäller strategiskt ledarskap, akademiskt strategiskt ledarskap, som vi kanske skulle kunna ta till oss. Och några saker som Artie inte har nämnt, och några har han nämnt, men en sak som jag tror slog oss alla när vi var där för inte så länge sedan, det var vad man kallar för whole of university approach. Att när man pratar med Berkeley och Stanford, så är det liksom det universitetets intresse som står i centrum. Jag tror hos oss i Sverige, och jag kommer ju inte själv från Sverige, så har vi ganska starka discipliner och ganska starka fakulteter. Och det kan ibland vara oss lite grann i fatet, för att man värnar väldigt mycket om sin egen disciplin. Och jag kan nämna ett exempel, som till exempel innan jag kom till Sverige så visste inte att man kunde ha, jag tror på vår tekniska fakultet har vi 57 forskarutbildningsämnen. Det är någonting som inte finns på samma sätt i många andra länder. Så det är det här starka, man identifierar sig väldigt mycket med sitt ämne, medan Stanford och Berkeley identifierar sig väldigt mycket med sin egen organisation. Den andra starka sidan som jag tycker Artie nämnde var den här interdisciplinarity, alltså hur man närmar sig ämnesövergripande samarbeten, och att det egentligen redan börjar på utbildningsnivån. Och där tycker jag det är intressant, för att Anna nämnde inte det från Chalmers, men jag tror ni har även gjort väldigt spännande saker på utbildningsfronten. Och här i Sverige har vi ju en tendens att specialisera oss ganska tidigt. Och jag tror det här är en utmaning för oss. Och som Eva sa, jag tror, precis som Uppsala, så ser vi alltid i Lund att det är bredden som är vår spets. Och det är det som gör det möjligt för oss att utbilda människor för komplexitet. Men jag tror inte att vi utnyttjar den här bredden så mycket som vi borde kunna göra, framförallt i utbildningen. Och det är en sak som man har lyckats med på Stanford, precis som Artie säger, att man antas till universitetet, inte till en fakultet. Och har då möjligheten att specialisera sig lite senare, precis som jag tror man också kan göra på Chalmers, vilket är ganska intressant. Sen det här visionära ledarskapet som Artie pratade om, förmågan att mobilisera det här kollektiva ansvaret och sen implementera även tuffa beslut. Där tror jag att vi har fortfarande någonting, en väg att gå. Och sen det här med undervisningen, att liksom de bästa professorerna syns alltid i undervisningen. Innan jag kom till Lund så intervjuade väldigt många utländska studenter i Sverige, och de kunde ibland prata om att de visste att vi har väldigt duktiga forskare, men när de kom till det här lärosätet så fick de aldrig träffa dem i klassrummet. Och det är någonting som vi måste på något sätt ändra på, då tror jag Eva också har pratat om. Och sen det här med rekrytering, det tycker jag är väldigt intressant. När vi var på Stanford så var det någon
en administratör från ett av våra lärosäten som frågade, men hur jobbar ni med kvalitetssäkring av undervisningen? Och då sa den här ledande personen i ledande befattning bara recruitment. Och då sa den här andra administratören, jag tror inte hon förstod min fråga, men jag tror hon förstod frågan precis. Och där vill jag också säga en sak, och där kanske man kan komma till då att vi har utmaningar. Jag tror Eva har påpekat dem. Jag tror det intressanta i Sverige att å ena sidan har vi kanske mer utrymme än vad vi vågar ta ibland. Men å andra sidan har vi också vissa systemutmaningar. Och man ska vara riktigt tydlig. Jag tror på något sätt har vi inte bestämt oss i Sverige om man vill att våra lärosäten ska vara lydiga myndigheter eller om de ska vara världsledande eller excellenta lärosäten. Och excellent kan ske på olika sätt. Och jag tror man måste också börja acceptera att excellent, vad vi försöker göra i Sverige är att försöka likställa alla lärosäten att vi ska göra exakt samma sak. Och det gör vi även inom våra lärosäten. Som någon lärare sa till mig, we must be doing the right thing because we're doing exactly the same thing as all the other universities. Här har vi ett problem. Så jag tror vi måste både fundera själva hur vi ska profilera oss och vi måste tillåtas att profilera oss. Och bredden kan vara ett sätt att profilera sig. Så det är en sak som jag tror vi skulle behöva fundera på lite mer. Vi har pratat om rörlighet och gränsgångare. Jag tycker det är en väldigt viktig fråga. Och jag tycker Eva sa också, vi har här också en hemläxa att göra på våra lärosäten. Men jag som då inte kommer från det svenska samhället kan också tycka att det svenska samhället är inte alltid moget. Artie nämnde inte det här exemplet av Condoleezza Rice som var professor på Stanford, sen blev utrikesminister och sen gick tillbaka till att bli professor. Jag har inte bott i Sverige så mer än 25 år, men under min tid kan jag inte minnas att det finns liknande exempel. Så det är också en sak som man kan känna, liksom, är det här samhället moget för de här gränsgångarna? Är det mottagligt? Och det jag berättade också under mitt sommarprat är inte minst också industrin och näringslivet som under väldigt lång tid envisades, och nu är lite polemiserande med att bara anställa civilingenjörer och civilekonomer. Medan där jag kommer ifrån i Tyskland eller Storbritannien, så jag har ju disputerat ekonomisk historia, och när jag kom till Sverige så fick jag den här frågan, men vi behöver inga disputerade ekonomisk historia, vi vet inte vad vi ska ha dem till, säger då näringslivet. Medan i Storbritannien, USA och Tyskland så kan du ha disputerat i liksom, klassisk filosofi och så blir du blir lätt rekryterad till näringslivet. Så de här sakerna måste vi också fundera lite grann på. Då vill jag komma, jag vet att vi har väldigt ont om tid. Till en sak som jag tror, alltså jag tycker det som nämndes av Tola, det här med invest in people, jag tror det är det som Artie har exemplifierat väldigt väl. Att jobba över ämnesgränserna tror jag också har pratat väldigt mycket om, både Tola och Anna. Jag tycker det var väldigt spännande, som sagt, det som Chalmers gör med de här areas of advance, entreprenörskap och innovation och inkubation. Och sen det som Eva nämnde. Profilering kan även vara att bredden kan vara spetsen, att vi måste kanske jobba mer med vår strategiska förnyelseförmåga, men vi också måste också tillåtas att göra det. Och med risk för att vara lite tråkig, det finns en, tycker jag, en bra analys som har gjorts av Sveriges forsknings- och innovationssystem av OECD 2 gånger. Och vad man konstaterade då som ingen verkar ha tagit till sig, och det tycker jag är väldigt, kan man prata om lite mer. Det ena är att vi sprider våra resurser lite för tunt i Sverige. Och vi gör väldigt liknande saker, och det har jag nämnt vad vi gör inom lärosäten, men vi gör det även på forskningsfinansieringssidan. Jag tycker vi har alldeles, om man ska vara väldigt tydlig, vi har för många offentliga forskningsfinansiärer som finansierar exakt samma sak. Och det gör att det blir en fragmentering av systemet, och det blir inte, jag tror inte det blir det här risktagande, nydanande och långsiktiga strategiska satsningar som vi behöver i Sverige. Utan vi har väldigt många forskare som ägnar tid åt att söka 3-åriga forskningsfinansieringsprojekt istället för att kanske jobba i klassrummet eller med samverkan. Och därmed sagt är jag inte alls emot konkurrensutsatta medel. Det är inte det handlar om, men jag tror att vi sprider oss lite för tunt, och vi borde satsa lite mer långsikt, lite mer strategiskt, och kanske ha lite färre statliga forskningsfinansiärer, för att vi har ju förmånen att vi har väldigt starka privata forskningsfinansiärer, och då borde man se över hela det landskapet. Och jag tror dessutom att det skulle spara staten lite pengar. Sen tror jag att, ska se om det är något som jag har glömt, men jag tror nästan att jag har nämnt det viktigaste.
Så sammanfattningsvis, jag tror att vi lärosäten har utmaningar på hemmaplan, som Eva sa, absolut. Men det finns också saker i det svenska systemet som inte gör det enklare. Jag vill säga en sak, jag tror en känd dansk forskare sa någonting som jag tycker vi också borde prata om mer. Ibland tror vi att excellens är detsamma som kvalitetssäkring. Det är det absolut inte. Och det är någonting som vi måste fundera på. Kvalitetssäkring är att lägga en viss miniminivå. Excellens är något helt annat. De kan gå ihop, men då måste man fundera på hur de gör det. Och ibland går de emot varandra. Vi måste, tror jag, också främja det här med gränsgångar. Hur vi ser på kompetens, både inom våra lärosäten och utanför. Och sen tror jag att vi måste våga ta det här handlingsutrymme. Lite mer av det handlingsutrymme som vi redan har, och sen kanske utmana oss själva och staten också lite mer om vi ska kunna hantera den här förändringen som vi alla står inför. Då tänker jag på livslångt lärande, jag tänker på breddat rekrytering, jag tänker på en massa hur vi, de här samhällsutmaningarna som vi står inför, som kommer att kräva ganska djärva tag. Tack. Tack så jättemycket. Tack så hemskt mycket, Sylvia. Det här är seminariet egentligen övning i att prata snabbt. Tord, vd för Lindholm Science Park. Hur ser det här ut från näringslivets perspektiv? Ja, nu börjar det bli riktigt ont om unika saker att komma med. Jag behöver prata dubbelt så länge sådär för att hinna med lika mycket. Ja, man kan fråga sig, vad gör Lindholm Science Park här? Ja, delvis är vi ju ett verktyg för att åstadkomma det som ju professor Bienstock pratade om. Alltså vara en part där vi bygger samman samhällets alla aktörer, som är akademin, offentliga och privata, att driva samverkan och innovationsprogram tillsammans. Och det har vi, som Anna sa, gjort i snart 20 år, och vi är ganska stolta över vad vi har åstadkommit i det perspektivet. Jag fångade upp, alltså det är en fantastisk resa som vi har fått höra fragment av Stanfords utveckling. Men jag fångade ändå upp fyra begrepp där som jag tycker vi ska ta till oss, som är väldigt viktiga. Alltså avsaknad av barriärer. Alltså det är någonting som vi måste arbeta med på olika sätt. Det här freshman seminar tycker jag är fantastiskt spännande. Och lite, det är förstås det vi i det lilla försöker åstadkomma. Att ta fram duktiga, prominenta människor som har något att berätta och dela med sig av det på olika sätt till studenter, men också till näringsliv och det offentliga på olika sätt. Du var inne på samma sak. Interdisciplinära är väldigt, väldigt viktigt förstås. Och sen det här consulting, eller egentligen det som vi länge har pratat om i Sverige, att öka rörligheten. Och ni var ju inne på det alldeles nyss. Alltså, det finns ett stort behov. Precis, alltså, industrin adjungerar ut, men har ett jättebehov att få akademin också på plats in i verksamheten. Och det finns massa goda exempel på att det faktiskt har stor effekt. Att få duktiga människor från akademin som gör tider i industrin. För det smittar också av sig på resten av organisationen. Så det är väldigt viktigt. Rubriken till det här idag handlar ju om hur man skapar världsledande universitet. Ja, är det viktigt för industrin? Ja, det är det ju såklart. Men så att industrin har ett stort behov av kontinuerlig tillförsel av ny kunskap, forskningsresultat och inte minst inspiration. Och det kanske till och med så att de behöver utmanas för att kunna ta till sig mer disruptiva genombrott. Så att tillgång till och samarbete med akademin är jätteviktigt. Och när jag hört det förut, alltså omställning till hållbart samhälle, fossilberoende transportsystem eller produktionssystem, digitalisering och AI är exempel på faktorer som är väldigt viktiga för den industrin i Sverige för konkurrenskraften. Och det är en omställning som förstås handlar om teknologier, processer och metoder, men det är också väldigt mycket om tillgången till kompetenser, till nya kompetenser, men också inte att förglömma omställning eller transformation av den kompetens vi redan har i det, allt det som sker just nu. Så att mycket kring fort- och vidareutbildning ur industrins perspektiv är väldigt viktigt. För industrin i Sverige, ibland, man får vara lite noga med att kalla det för svensk industri eller industri i Sverige, men det är en annan sak. Det är viktigt och avgörande att svensk forskning och utbildning har ett fokus på kvalitet, på tillämpbarhet, samverkan och kunskapsförsörjning. Och dessutom en förmåga att möta de här olika paradigmskiftena som redan pågår. För morgondagens och kanske redan delar av dagens innovativa produkter och marknadskoncept kommer inte bara vara beroende av en spetskompetens, utan det kommer vara resultatet av kombinationen av flera.
Alltså till exempel artificiell intelligens och batterikemi för elektrifiering av fordon som är ett exempel. Så systemperspektiven blir allt mer centrala och det betyder att forskning och utveckling alltså behöver bli mer interdisciplinärt för att lösa komplexa problem. Samtidigt finns det två olika perspektiv då kopplat till alltså det ni var inne på från Vinnovas sida om Silicon Valley. De svenska stora bolagen har ett intresse att samarbeta med de bästa universiteten när det gäller forskningsinnovationsområdena som är relevanta för dem förstås. Och då blir rankingsystem värdefulla. Och det är ett av skälen till varför då ekosystem som Silicon Valley, och det finns ju naturligtvis andra i Montreal och Tel Aviv och så här, alltså att knyta till sig de som är viktigaste aktörer, och där är Berkeley och Stanford en viktig tillgång till eller samarbetspartner för flera industribolag. Så att, och precis som ni nämnde så har ju Volvo-bolagen sedan en tid verksamhet på plats i Palo Alto. Och det är mycket för att identifiera samarbetspartners, teknologigenombrott, men även arbetssätt, kunskapsutveckling och så vidare. Och med att komma nära lärosäten och forskarutbildningen. Så att jag tycker ni kanske lite kan plocka bort att liksom, lärosätena är viktiga. Men de är naturligtvis väldigt viktiga att komma nära det som sker där, och inte minst ur talangjakten. Däremot när det gäller kompetensförsörjningen så är situationen lite annorlunda. För om man då tar ett företag som Volvo Cars, som jag då känner ganska väl, så har ju företaget fortfarande 90% drygt, 95% av forskning och utveckling i Sverige, i Göteborg. Och det betyder att tillgången till duktiga individer på hemmaplan är helt avgörande. Alltså självklart sker det en talangjakt långt utanför landet, men det är på liksom mer på individnivå. Men för att lösa de stora omställningar som industrin befinner sig i, så måste de svenska lärosätena leverera duktiga människor. Det är inget tvekan om det. Så att förenkla det, så att för forskningen så kommer de stora bolagen välja de lärosäten som är bäst i världen. Men för utbildningen så blir det ett väldigt stort värde att utveckla de svenska lärosätenas roll. Sen tror jag man ska inte underskatta att bygga ihop det här på olika sätt. Vi har tillsammans med Chalmers utvecklat alltså studentutbytesaktiviteter där Berkeley och Chalmers jobbar tillsammans. Och där då till exempel Volvo Cars alltså kan vara en del i att förse dem med praktikfall. Men också följa dem nära hur det här utvecklas. Och det blir delvis en sorts talangjakt. Så att det ger bra möjligheter för industrin att identifiera talanger. Det blir också ett robustare nätverk när man är på båda platser. Samtidigt, lite för att återkomma till det ni pratar om också, att få hem kunskap. Avslutningsvis lite kort om, alltså jag tror att alltså fokuset på utbildningsområdet är något vi behöver fundera på mer. Alltså hur ska utbildningssystemet utvecklas i takt med förändringar och framsteg i teknologier? Hur förhåller vi oss till exempel till AI då, som ju alla pratar om just nu? Ja, det är lite som vädret. Vi förstår att det finns, men inte riktigt varför. Och hur de ungas roll in i den här i digitaliseringen, hur påverkar det vad vi också gör med lärosätena i framtiden? Alltså när jag var liten så lärde mig mina föräldrar om hur det skulle gå säkert över gatan. Idag är det de unga, våra barn och barnbarn som lär oss skicka ett mejl säkert. Så att man får lite grann fundera på hur påverkar det vårt sätt att utbilda lärare, hur att utveckla utbildningssystemet. Så att här tror jag att forskare tar en tydligare del i lärarrollen är ett viktigt del i det här sammanhanget. Jag stannar där. Kom upp, Sylvia. Stanna kvar. Som ni säkert märker så ligger vi lite illa till i tidsplaneringen här. Vi kommer att drabbas av en ungefär 10 minuters försening. Men det har varit party där uppe så de hinner städa undan lite grann innan vi kommer. Så det är ju bra i sådana fall. Jag tänkte vi släpper in en fråga här från publiken om det är någon som vill ställa någon. Ja, Madeleine.
Madeleine Sandström, avdelning 11. Jag funderar lite på när ni pratar just om det här med kopplingen mellan forskningen och utbildningen. Men vad vi inte har tagit upp i diskussionen är ju behovet utav att studenterna också kommer tillbaka till universitet och högskolor och kanske också går mellan utbildning, forskning och näringsliv, eftersom vi också bör tänka på ett livslångt lärande. Hur skulle det påverka den situation som vi har diskuterat nu? Jag kan bara börja. Alltså jag tror det här livslånga lärandet, är en väldigt stor utmaning, alltså både för lärosäten men även för regeringen och för samhället, för att regeringen pratar väldigt mycket om det livslånga lärandet, men precis som Anna var inne på, vi har en tilldelning för utbildning och en tilldelning för forskning, och den för utbildning är underfinansierad, och då har vi ett jättestort problem om hur vi ska dessutom få in det här med livslånga lärandet. Så jag tror det är någonting där vi alla tillsammans måste fundera på hur vi kan vara lite mer kreativa och också fundera på hur vi ska satsa. Så det satsar på det. Och jag kan bara nämna, jag var ju 2017 Ericsson-samordnare när Ericsson sa upp 20% av sin arbetskraft, och då skulle jag resa runt i landet och prata med fabrikarbetare och få höra hur man kunde kompetensutveckla dem. Och det var så intressant, för att jag menar, alla var med på att här finns otroligt bra kompetens som skulle kunna valideras och sen vidare byggas på. Men vi hade inga strukturer för det. Alltså det, och lärosäten kunde inte agera tillräckligt snabbt. Det är på grund av regelverk. Det tar lång tid att få igenom nya utbildningar. Det är ganska byråkratiserat. Det finns interna processer, externa behov. Så jag tror här har vi en utmaning där vi pratar om det väldigt mycket, men vi har fortfarande inte hittat ett bra sätt att tackla det. Och jag håller med. Samtidigt tror jag att alltså jobba med det livslånga lärandet är jätteviktigt, men jag tror att just nu har vi kanske inte riktigt förstått omfattningen av den strukturförändring vi står i, alltså den kompetensomställningen i alla förändringar som sker. Om man då tar fordonsindustrin som vi har pratat så mycket om, alltså vi går från då förbränningsmotorteknik till elektrifiering, som ju får en enorm påverkan på hur strukturen på utvecklingsorganisationerna ser ut. Men i tillägg till det så sker digitalisering, det sker AI och det sker delningsekonomi, alltså en helt annan typ av alltså affärsmodell. För allt det här sker samtidigt nästan. Alltså det får en enorm påverkan på stor volym av kompetensmassa som behöver omställas. Så att livslångt lärande, ja, men jag tror vi har en annan strukturutmaning att ta oss an först eller nu också. Bra. Nu så är det så här att jag föreslår att ni tar tag i Sylvia och Tord under minglet där uppe sen och ger dem en varm applåd. Och nu så tänkte jag be Darja och Tola komma upp igen och ge lite reflektioner över vad ni har hört, hur ni tycker man ska förbättra systemet, vad förväntar ni er framöver av politiken inte minst. Och så får ni säga allt det här på väldigt kort tid, tack. Du får börja. Darja, ska du börja? Jag känner igen mig. Jag tenderar att prata på innan när jag har bråttom. I'd just like to first say thank you for the reflections that I could make from Professor Bienenstock. And I was really touched by the relationship between the distinguished faculty and students that you described at Stanford. I was also really impressed by the strategic and foresighted leadership with this whole of university approach. And I think that from what we've heard, I'm not the only one. In terms of the importance of attracting the best faculty, but also foresight of looking for opportunity when choosing where to go, even holding back some of the recruitments before. Money wasn't easy for Stanford either at many points in time, so thank you for, you know, busting that balloon. But from a leadership perspective, and talking from my own personal experience as well, I mean, the getting management to make these strategic decisions together, even the uncomfortable one of closing things down, is a really key thing. And it was also fascinating to hear that your most distinguished faculty really works closely with industry. And with that in mind, I'd like to reflect on hearing, for instance, MIT faculty at OECD expressing what makes us excellent in research, that we're not tossing balls over fences between academia and industry, but industry comes into the university actually working with how forming education and faculty works closely with industry. And from a Swedish perspective, that means gränsgångare is not nice to have. It's absolutely essential, especially when we actually have a decision that we have rather slimmed down institute sector, because the responsibility is on the universities.
So that really, I mean, unless universities do that, we should move money to the institutes. And I don't think that anybody's really proposing that, but, you know, I'm just saying it's not nice to have. It's also interesting to hear how Stanford is this place that is really attractive and creates this ecosystem. And I'd just like to point out, so the governance, the supportive structures in terms of formalizing co-creation is essential, but also the fact that, you know, it's about connecting people. So it had to do with the kind of climate that you have. And I think we heard some testimonies about how it works. And I'd just like to remind the audience then, the startups we're talking about now, mm-hmm. they are really close to research. This is not e-commerce companies in general or something like that. We're talking about spetskompetens, really advanced advanced companies, and we need to really nurture those. And then attracting those, you know, big companies and we're keeping the ones that we have, and it needs to be part of the same ecosystem. So what makes me depressed sometimes is when we talk about innovationskontor through a straw, as this isn't part of the same structure. Mm-hmm. Innovationskontoren, inkubatorerna, science parks, and the supportive structures. I had a few more remarks. Call to action in order for us to strengthen each other internationally when we work together, perhaps, you know, be at the same spaces. I think that's a call out to us as agencies. I heard it. Mm-hmm. And I would love to embrace it, but also all of us, basically. I'm thinking about Denmark. They're beating us there. They're really collecting their people in the same places, and I think it's a smart strategy. Mm-hmm. Noticing, though, in the term of lifelong learning, that's happening. But not from faculty or the university, but academia is actually leading. So, for instance, in Chalmers, you're leading the Strategic Innovation Partnership, Produktion 2030, who together with industry now is creating this Civil Ingenjör 4.0, which is a fantastic initiative. You also are leading in EIT manufacturing, doing the same thing, but in a European perspective, closely together with leading universities in Europe. So it is happening, and those are fantastic initiatives. Sylvia, på forskningsfinansieringsfronten. I have to take the Vinnova hat. Mm-hmm. Yes, we would welcome that oversight. And then on the personal note, it's going to take so long that the 6 years I signed up for will be over by then. So until then, I'm just trying to make us agencies work better together. But yes, mm-hmm. it would be a good thing to do. My last and final remark on this. Transformation requires systems innovation. The only thing that concerns me now is like, we didn't talk about that enough. We cannot talk about, at this point in time, we cannot afford to talk about academic excellence in a separate conversation from the absolute need to transform society. And if knowledge would have been enough, we would not be where we are. We would not be in a climate crisis. We would not have a welfare struggling because of lack of preventive measures in psychic health, because we know this already since a long time. So we have to acknowledge that excellence needs to be in the same discussion as how do we make the system innovation happen. And that's something I really expect from the research and innovation proposition, to look at that. Mm-hmm. Thank you. Thank you. Very good. Tula. What I would like to emphasize actually at this point, you know, is that when you look at, you know, what the performance, what is the quite a strong indication for performance of universities, you know, when you think about what the government can do, you know, it's to give them autonomy. I mean, it's almost everywhere that, you know, that you don't, the government doesn't steer universities at the detailed level, but they can steer by financing. And this is different from the United States because you have a market economy. So if you don't teach well, you don't get any students and therefore you don't get any funding. We don't have that incentive. So therefore the government, I think, you know, should first of all, you know, set clear goals and then finance, you know, the universities rather with results than input, you know, output financing, not input financing, because that gives incentives for quality. And then when you go into that autonomy discussions, you start thinking about internal steering. And then it's very important, you know, not to mix between the different roles, you know, so you have a board or I don't know, it's a different structure in the United States, but we have boards. And so to have an excellent board, you know, which stays at the strategic level, you know, three main tasks, you know, for the board, you know, nominate the rector, appoint the rector, accept, admit the strategy, and then make sure that the university has long-term financial stability.
but not meddling with the operative issues of the leadership in the university. And then the university leadership, you know, which is doing the operative leadership, they should stay basically at the policy and regulation level. They should make sure that, you know, the practices for recruitment are in the right place, you know, or that they have infrastructure funding, or how the money that is coming into the university, how is it distributed. And then when we talk about the content of the universities, that has to be owned by the professors. So to have sort of clear roles of, you know, what each of these governance bodies should do, but the government can really set high goals to the university. And I think Sweden, you know, there's nothing wrong with the goals. It's just that, you know, they are not implemented all the way to the grassroots level. I mean, the goal in Sweden is, you know, to have world-class universities and be a kunskapsekonomi or allt möjligt. Also, we don't have a problem with the goals. We have the right way of ambition. We have been actually doing stepwise improvements all the time. And I think the next, you know, my kind of hope with the forskningsproposition is that, you know, we would know what the next step is. And I would say autonomy, quality, you know, incentives for quality. And then I have to put my IVA hat on, you know, and I say that considering how much we need in terms of technology development in the coming decades or hundreds of years or so forth, I think that, you know, we need to make some specific investments in technology, both education and research. Otherwise, we're not going to be able to be a knowledge economy in the future. Thank you. Tack så jättemycket. Tack så hemskt mycket. Och återigen fortsätter diskussionen under minglet. Men nu undrar vi lite grann, vad har politiken tycker och tänker om allt som har sagts idag? Så Gunilla Svantorp, utbildningsutskottets ordförande, socialdemokrat. Betty Malmberg, moderat, och även riksdagsledamöter och forskares ordförande. Det har sagts mycket spännande saker idag. Hur vi ökar mobiliteten till exempel mellan toppforskare och ministrar är en fråga. En annan fråga är, vill vi ha lydiga lärosäten eller autonoma lärosäten? Vad får ni för intryck av dagens diskussion och vad tycker ni vi ska göra? Först av allt så måste vi ju tacka, tycker jag, för det är ju fantastiska inspel till oss. Det är ju ungefär det man håller på med hela tiden nu, så får man ju inspel till forskningsproppen, vart man än är någonstans. Nej, men det är ju kunskapshöjande, tycker jag. Så det är självklart att det är. Det som jag tar till mig, det är ju det som jag kanske inte riktigt har hört förut. Alltså mycket hör man ju, men just det där med, är man duktig blir man större, som någon av er sa. Alltså det är ju en stor utmaning. Alltså det måste jag verkligen ta med mig hem och fundera över. Och sen det här som jag möter på många ställen, det här med tvärvetenskap och svårt att få pengar. Eftersom vi har stuprör. Alltså när man jobbar över stuprören så är det svårt att få pengar till det. Och klimatutmaningen, titta på din knapp som du har där. Alltså, klimatutmaningen, ja, den handlar ju hela tiden om tvärvetenskap. Så det är klart att vi måste ta med oss och fundera på. Sen bor ju jag i Värmland. Jag ska vara kort så du också får säga någonting. Men i Värmland så har vi ju Karlstad universitet. Och jag menar, de har ju varit jätteduktiga när det handlar om klustren. Alltså alla de olika klustren som finns. Så det är klart att man förstår liksom att allting hänger ihop. Och det där måste vi bli mycket duktigare på. Att se till att det faktiskt hänger ihop. Så mötesplatser för skilda kompetenser, känner jag. Så jag skulle kunna säga mycket, mycket mer. Men Betty ska också prata. Tack för det. Några ord. Alltså jag försökte göra mindmap här. Men den ser snart ut som Chalmers, den här sliden. Där det liksom är 70 000 olika grejer på. Men det var väldigt inspirerande, och jag tycker att det vi har fått ta del av också handlar om att mångfald berikar. Vi har fått olika exempel här, och det handlar om att man måste skruva i systemen och göra sin egen grej utav det. Det är liksom, det här är inget man kan kommendera uppifrån. Det handlar om att hitta sin egen bild och sin egen verkstad i det här. Ledarskapet kan man ju inte gå förbi. Och det handlar ju om ett visionärt ledarskap. Men jag vet, Eva Åkesson har tidigare sagt, jag tror inte du nämnde den här gången, men just att man också måste ha mandat för att kunna utöva sitt ledarskap. Och det är ju verkligen någonting som vi skulle från politiken behöver veta mer konkret vad det skulle kunna vara. För det är ju oerhört väsentligt att inte vi är en hämsko i de lägena.
Det glädde mig också att Eva här säger att just det här med gränsgångarna, att just det här med mobiliteten faktiskt är en hemläxa att kunna göra. Och även då med rekryteringen. Att det, alltså många av de här frågeställningarna ligger på universitet och högskolor. Och där kan, alltså jag tycker inte politiken ska vara där. Men det är frågor som vi följer efter oss år efter år efter år. Och ingen plockar ner bollarna. Och där, jag tror också att vi måste bli mycket duktigare. Jag skrev en grej här, stopp på projektifiering. Vi är jäkligt duktiga att sätta igång mycket verkstad lite här och där. Jag tänkte, jag var på studiebesök hos er på Produktion 2030. Det var ju fantastiskt att se hur ni jobbar med livslångt lärande, coaching för civilingenjörerna. Du var ju med också. Ja, förlåt. Ja, också med. Och jag menar, här händer ju grejer. Men det är ju saker som vi behöver sprida som goda exempel. Inte som en boll vi har kastat upp och som sen liksom bara försvinner. Jag tror att en hel del av utmaningar som vi står inför handlar om att vi har inte alltid kunskap om vad som görs hos grannen. Och därför gläder det mig att ni också i högre grad tittar på det här med samverkan, lärosätena emellan, för att benchmarka i högre grad och se vilka liksom nya effekter det här kan ge. Det tycker jag var positiva budskap. Och sen ett bekymmer jag ser, det var någon som i publiken tog upp det också här just med rekryteringen av svenska studenter för att också gå en forskarkarriär till exempel. Det här är, tycker jag, en fråga som vi pratar alldeles för lite om. Och ser man i viss statistik så handlar det även om masterstudenter där en mycket hög andel är internationellt. Absolut ingen fel i det, men hur får vi dem att också stanna kvar? Och här är politiken, här är vi alltså svar skyldiga, men vi behöver göra mycket mer gemensamt för detta, för det här är en viktig fråga för att vi ska kunna kunskapsförsörja oss framgent. Vem ska undervisa studenterna nästkommande tider? Och då är vi ju bara i begynnelsen på livslånga lärande. Men det här är en oerhört viktig, central fråga för Sverige att ta sig an. Tack. Gunilla, du vill. Jag glömde en sak. Jag sa apropå forskningsproppen. Jag tror också att jag kom in i riksdagen 2010. Vi har lagt tre proppar i olika styren, höll jag på att säga. Vi har ändå, det skiljer så här pyttelite. I stort är vi ju sams om forskningspropparna. Och jag tror att det är vår viktigaste hemläxa att se till att där får vi inte gå in och bråka politiskt. Alltså nu bråkar vi om allting, men inte när det handlar om forskning. Får vi inte bråka, för då blir det fel. Betty, vill du säga något? Nej, absolut ingenting emot det. Men liksom är det också så. Vad bra. Går vi in på långsiktigheten, då är det också långsiktighet som ska gälla. Då får vi inte vara inne och mokla och mickla i de propparna. Det tycker jag borde vara en hederssak också. Och där lever vi inte alltid upp till det. Nej. Famous last words. Tack så hemskt mycket. Och nu så är det bara jag som står mellan er och minglet, vinet, maten, och jag tänker prata jättelänge. Nej. Välkommen upp, dit upp, så fortsätter vi diskussionen där. Tack.